Källström har gjort sitt första mål i Djurgårdströjan efter en dubbelchans från Andreas Johansson. Han utav King Källström som kan göra sitt sjätte mål. Och det gör han i den absolut sista spelminuten av den här matchen. Ja, han går på skott. Kim Källström, det är 3-0 till Djurgården. Källström kommer att skjuta själv. Där skjuter han. Ja, så gör han. Källström hade vänster skjut med höger stället. Det är framför Bengt Andersson och där är Källström. Och sätter in 2-1. Läger med vänster och det är en jätterökare. Gör det där elegant. Han lurar två spelare. Och så skjuter han i mål. Här är matchens prestation. Och det är fotboll av allra bästa märke. Och säg den proffsuppköpare som inte lockas av denna uppvisning av Sveriges just nu bästa spelare i Allsvenskan. SM-guld lyfter på handen. Beviset på att Djurgården är Sveriges bästa fotbollslag. Vi säger när vi skriver en SM-guld och det gör vi. Alltså det här tipet säger väldigt mycket skulle jag säga. Och den här ljudkulissen vi har bakom oss för att det finns ett hopp som har tänt i Djurgården igen. Och den bollen styrs inåt! Och här kommer första Källström-målet i återkomsten! Källström lyfter in den här bollen lite längre. Den här gången nickas i mål! Ja, frispark ska vi komma ihåg av Kim Källström som frickar Jonas Olsson. Kim Källström i mål! Oj, oj, oj! Det där är ett fantastiskt mål av Kim Källström. Kim Källström, det här är en bra hörna! Källström, den är bra. Nikasson, match i mål! Slänger över bollen till Källström. Källström chippar bollen i mål och det är 2-1 Djurgården! Det här är det bästa sättet jag någonsin kunnat drömma om att få avsluta min karriär. Jag har aldrig upplevt ett negativt ord. Bara positiva tillyckönskningar. Och att det vi gör är något fantastiskt. Och ni ska veta att varje gång jag tog på mig tröjan så spelar jag för er. Så jag och min familj, min fru som sitter här, mina två döttrar, skulle vilja säga tack så mycket. Ni kommer alltid finnas i mitt hjärta och jag hoppas vi ses runt här på Tele 2 och i Stockholm. Tack så mycket.